Tjena. Vi ska spela Witch. Ett indiespel, ganska gammalt, jag vet inte hur nytt det är. Det är ganska läskigt faktiskt. Jag vet inte när hjärtat dunkar. Och det är ett indie-game. Ska jag gömma mig? Finns det här i då? Ja, himla, det här är faktiskt coolt. Hey, dude. Exit. Nej, jag kan inte ta mig ut. Får se. Hopp. Kanske nyckeln leder ut. Jag kan inte springa, så det är chill. Ja. Det är ganska mysko-sensitivity. Låt oss gå upp. Hey, dude. Aha. Hus. Nyckel, person plus nyckel lika med dörr. Men det är inte lika med nyckel plus person plus per person. Tjo. Tjo. Tjo och tjo. Ja, där var också en där. Upp, nyckel. Som får ner i avloppet. Allt kul med toaletter. Jag spelar det här i mörker. Eller något mörkare. För att det ska bli lite läskigare för mig. Ni ska få roligare reaktioner. Upp! Till rum nummer två. Hey, dude, what's this? Mate? Har du du har nycklarna. Nyckel lika med person. Ja. Du var ju snabb. Alltså du är lite närgången, alltså du tänjer. Oh shit. Alltså hon tänjer på ens personliga utrymme. Hopp! Där hittade jag en sån där pipe cleaner. Däng i. Där är du. Ja. Dude! Du är lite närgången. Till rum nummer tre. Men varför följde hon efter den? Shit. Alltså, jag gillar inte det här. Alltså det här är faktiskt... Okej, visst. Oh, vänta! Created by Mac Blay, professional civilization plugin.
men dude! Dude. Ja, där. Just det var till huvudrummet. Ja just det, hon hade ingen huvud. Hon kanske gick och hämtade det. Det är alltid bra. Men då ska vi bara ta reda på vad som finns här inne. Vad det är som... liksom... What? Luta. Hur tar man sig in dit då? Kom väl ut. Ja. Hon vill ut. Det skulle jag också vilja. En pinne. Nyckel lika med huvud. Lika med huvud, pinne, hjärta. Huvud lika med toalett. Så vad gör hon? Hey, what? Nu stängdes dörren. Jaha. Jaha, ja. Nej, va? Nej, döda mig inte! Hördu! Ta det försiktigt! Dra inte förhastade slutsatser här! Hördu! Jag kan inte få ut dörren, jag får inte upp dörren! Holy shit, ta det lugnt! Hördu! Hördu! Men alltså... jag kunde väl ta det lite lugnt! Aj. Aj. Ja, där är dörren öppen. Witch. Det ska finnas två endings till det här spelet. Jag ska se om jag kan få tag på det andra. Jag ska bara snabbt spela. 3, 2, 1. Där har de gömt en nyckel. Där är hon. Då går jag ner till hjärtat. Och där är hjärtat. Då går jag bara ut. Sen går hon in och hämtar det. Så trycker hon in sitt eget hjärta. Aj. Hej. Då försvann hon. Hon ska väl inte döda mig nu också? Eller?
Nej, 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 nej. Nu tänker hon döda mig. Nej. Du behövde inte vara så brutal. Det här spelet var ett fint spel. Gratis nedladdningslänk länk i beskrivningen. Det är helt gratis, in the game. Intressant spel. Spelare, så får vi synas i en annan episod. Super, hörs. Hej.